New York 2075. Nattens drottning, en grym häxa med 1000 krafter, styr över denna fantasivärld. Hon förhäxar unga flickor och stjäl deras ungdom och skönhet och förblir odödlig. Hon förhäxar Argais fästmö och prinsen blir rasande. Han måste nu återuppväcka sin älskade. Han träffas av blixten och slungas till år 2075 i New York. Prinsen tas om hand av detektiven Oscar Lightbulb, assistenten Barnaby och sekreteraren Miss Moon. Han får genast deras död. Det är en fantastisk berättelse, min prins. Med tidsmaskinen som Oscars gamle vän Huxley Barnes uppfunnit hittar de spådomsbunker på medeltiden och skannar in den i datorn. Varje versrad i boken beskriver beståndsdelarna i den magiska dryck som kan väcka fästmöns Angela och bryta drottningens förtrollning. Nattens drottning inser faran, hon kommer över boken och med den förföljer hon våra hjältar och för att hindra dem tillaga drycken och sin egen undergång. Ändå hittar våra vänner motgiftets 4 första ingredienser. Angela är nu i säker förvar hos Argai och allt verkar gå enligt planerna. Men nattens drottning är hemlysten och har ett mäktigt övertag. Hon har lyckats kidnappa broder Tick och gillar nu en fälla för prinsen. Svarta drottning Ondskans träl. I egen lya besegras hennes mörka själ. Utan dig finns Engels fader ej mer, med honom du det svarta guldet ser. Denna vers är ju fullkomligt solklar. Angelas pappa är... Broder Tick, han har alltid varit som en far för henne. Och nu har drottningen honom, utan oss är han förlorad, vi måste befria honom. Menar du att vi måste söka upp drottningen? Vi har helt enkelt inget val, barn. Men vad är det svarta guldet? Det är olja eller bensin. Det kallades så på 1900-talet för att det var mycket dyrbart. Och enligt versen behöver vi det för att tillaga Angelas motgift. Inget val med andra ord. Vad står på, kompis? Pasha, vi behöver din hjälp. Pasha, lyssnar. Vi måste ta oss in i flaggskeppet. Går det? Oscar, kompis, du gillar verkligen spänning. Nå, min feta munk. Vi vill gärna avslöja allt vi vill veta. Och du fyller så att säga ingen funktion längre. Men att försvinna för gott efter en lång resa, det är jättesynd. Du vet, du borde kanske ha stannat på medeltiden. Men idag har du tur. Jag råkar vara på ett gott humör, så du får leva ett tag till. Åh, tack. Du ska få leka ost ett tag. Ja, ost. Men vi måste locka fram musen. Musen? Vilken mus? Jag tror inte det är vem prinsen överger dig än. Och när han vet dyker upp har vi en liten mus. Se så, Gecko, för bort honom. Ska bli. Jag vet ingenting. Nå, drottningen, något nytt om den här Angela. Glöm henne, när jag har infångat Argai kan han omöjligt väcka upp henne igen. För din skull hoppas jag det, drottning, för din skull. Om hon vaknar igen är du ute med dig. Och då får du aldrig sitta vid min sida bland undervärldens flammor. Jag väntar på dig, Argai. Jag väntar! Ärofulla gäster, det är en sällsynt ynnest min herre beviljat er. Träd in i Pashas huvudlager som kan mäta sig med Ali Babas grotta. Här finns alla andra skatter och krigsbyten. Wow, det här var coolt. Jag jädrar i min lilla låda. Mycket imponerande. Mycket. Mina vänner, vi tar oss bara in i flaggskeppet med en av brigadens farkoster. Naturligtvis, utmärkt. Som den där kanske. I en sån kan vi känna oss säkra. Kan du styra? Såklart, lätt som en plätt. Följ med här. Det finns inget i galaxen som kapten inte kan flyga. Vad väntar vi på? Hallå, det är jag. Hej, hej, Oscar. Nu är prinsen och barnen på väg mot flaggskeppet. Är ni redo? Jag är redo, Oscar. De behöver din hjälp under hela resans gång, Huxley. Utan dig hittar de andra. Du kan räkna med mig. Jag tror det är dags att resa till medeltiden, flicka lilla. Jag är klar. Jag längtar efter att se hur Angela bor. Och se nu. Allt verkar vara klart för start. Lycka till, Huxley. Lycka till själva. Vi ses, Huxley. Vi närmar oss nu. Alldeles strax vill de att vi identifierar oss. Jag hoppas det gått bra för Huxley. Om inte... Det beryktade flaggskeppet alltså.
Japp, ett flygande slott. Drottningen kan utplåna hela staden med ett enkelt knapptryck och sedan röjas med allt. Ett stort svart hål istället för en stor stad. Som en stor katapult. Ser du ringen? Den fungerar som grundplåt och svävar alltid över stan. Där håller brigaden till. Ovanför ser du flaggskeppet Drottningens lya. För det mesta färdas det alltid genom kosmos. Men när det finns där, finns det säkert en god anledning. Broder Tick är en god anledning. Kolla vad jag hittar. Vad är det? Åh, livvakternas masker. En biljett in alltså. Ja, på med dem. Vi är alldeles strax framme. Redo, Huxley? Vi är framme. Mer eller mindre. Detta borde fungera. Jag får se nu. Lösenord S742.x. Då skulle det vara klart. Jag hoppas det, Huxley. Vi hör av oss. Identifiera er. S742.x begär tillstånd att åka med flaggskeppet. Avvakta. Bara inte Huxley har klantat sig. Och annars? Så då har vi en del problem, milt uttryckt. S742.x, ni har ett dockningstillstånd med flaggskeppet. Vajert Huxley. Tackar. Skynda på. Det känns som vi är på väg in i gapet på en varg eller något. Jag landar och gömmer mig tills ni återvänder. Om vi lyckas så ska vi alla jaga kronhjort hemma i Tirlocks skogar. Jaga kronhjort på medeltiden, vilken grej! Skynda Barnaby, följ mig! Alldeles bakom! Nu får de klara sig på egen hand. Hoppas nu det funkar. Det var steg ett. Nu måste vi skynda oss, Moni. Vi känner i alla fall till skogen nu. Andas, Moni. Inte som luften i New York. Jag är orolig, Oskar. Jag gillar inte att lämna Angela ensam så där. Jo, oh, se upp. Oh. Barbarer och banditer, oh. Det var nära att vi blir nedringda. Var ska vi? Ja, vi får säkert hjälp när vi kommer till klostret. Äntligen framme. Det tog sin lilla tid. Det ser ut som vanligt, tycker jag. Nej, precis som vanligt. Lika kryssligt som förra gången. Oskar, ska vi verkligen knacka på dörren så där? Nu när du säger det, jag har en konstig känsla. Hjälp! Oh, oh, oh. Prins Argai visar snart sitt fula nuna här. Alla ingångar är bevakade, hur som helst. Bra, mycket bra, Gecko. Inte uttråkad, hoppas jag. Tystnad! Din ensamhet lider äntligen mot sitt slut. Tänk! Stackars lilla munk. Jag tror dina vänner är här. Ge order att lämna New York. Jag är som majestät. Flaggskeppet verkar övergivet. Ja, vi har haft en hel del tur hittills faktiskt. Här är en dörr till, Huxley. Inga problem. Så där ja. Var är vi, Huxley? Ni befinner er på skeppets kommandobrygga. Alla order ges därifrån. Vad gör vi nu? Koppla upp er mot en av datorerna så att jag kan lokalisera Tick. Uppfattat. Omedelbara avgång. Inta positioner för omedelbara avgång. Inta era positioner. Flaggskeppet lyfter och vi kommer inte ut. Försegla alla utgångar. Inget och ingen får lämna skeppet. Ja, Ers Majestät. Hör du vad jag säger, Gecko? Ingen får lämna farkosten. Oroa er inte, min drottning. Vi slipper aldrig undan levande. De kommer och grilla som korvar där uppe. Snälla Moni, du ska alltid överreagera. Varför måste du oroa dig? Förr eller senare inser dessa trevliga människor att de gjort fel. Gör er redo, ni kommer att avrättas så fort mörkret faller. Men... Hörde du vad han sa?
Nej, Mooney, nej, vänta nu. Man måste kunna ta sig ut härifrån. Få se nu här. Åh, jädrar i min lilla låda. Nej, vad konstigt. Vem är ni? Och ni, vem är ni? Jag är Oscar Lightbulb, privatdetektiv. Nej, nej, vänta. Snälla, stanna kvar. Jag är god vän av prins Argai. Vad var det ni sa? Just det, och jag känner även Angela. Har ni hört någonting om Angela? Hon är kvar i skogen. Vi måste ut ur cellen innan det är för sent. Följ med här. Vakna, Mooney. Kom igen. Vakna. Vad är det som händer? Var är jag? Vi är räddade. Kom nu, det är riktigt bråttom. Vi ska hitåt. Hur hittar du egentligen här nere? Jag är så glad att vi slapp undan de där rövarna. Hitåt. Vart leder alla tunnlarna? Åt alla håll mot slottet. Till skogen och in i vissa hus också. Sedan till och invaderades på rövarna här uppe och vi här nere. Vi är snart framme. Och var kommer ni ifrån? Det är lite svårt att förklara och du skulle förmodligen inte tro oss. Två vakter har tagits in i säkerhetszonen, ers majestät. Låt dem vara. Jag vill att de tar sig hit. Nu tar jag hand om prinsen. Tar korridorerna aldrig slut? Det känns som om jag styrs mot min vilja. Någon vill ha mig någonstans. Konstigt. Vi har ännu inte stött på någon. Helt övergivet. Inte en själ. Är det en fälla? Kanske. Det är trots allt drottningen vi är hos. Var på din vakt. Oj, dörren. Se, det är broder Tick. Skynda dig. Broder Tick, ingen fara, vi är här nu. Dörren gick just igen. Du hade rätt, Argai, det är en fälla. Broder Tick. Åh, de har väntat på ett slutlep. Vem där? Den tröga munken talar sanning. Du är mycket modig, prins. Men du borde använda hjärnan. Du trodde att du skulle kunna befria den där tunnan. Så otroligt roande. Skåda nu. Gör inte så. Nej. Såg du, Gecko? Vår kära gäst gillar visst inte vårt källskap riktigt. Nej, så oförskämt, ers majestät. Men istället fick vi två nya. Djur. Två är mycket bättre. Vi måste göra något, Argai. En utväg ligger bakom oss. Dessvärre tar ditt äventyr slut här. Du menar att vi hoppar? Gnomer, grip dem nu! De kommer undan! Släpp inte bara mig! Har du inte tänkt dig det? Kommer! Odugling! Fånga in dem genast! Annars blir det du som kommer kastas ner! Va? Lucifer! Må du väcka den mörka kraftens vrede! Vad var det? Klot av eld, fort! Barnaby, dörren! Huxley! Och Huxley svarar inte! Oscar Lightbulb, vad glad jag är att se dig och ni med, min smån. Du känner alltså fader Gregory. Vi sågs i Paris. De räddade mitt liv. Berätta, vad gör ni här? De satt inlåsta i hålorna och skulle brännas på bål. Brännas på bål? Ikväll? Vi träffas sist alltid när någon ska brännas levande på bål. Och Angela? Angela? Är hon här? Nej, vi tog henne med oss. Jag tror inte hon trivdes i år 2075. Vi lämnar henne i skogen vid tidsmaskinen. En tidsmaskin? Men måste du upprepa allt jag säger? Vi måste ge oss efter henne. Här hos oss är hon trygg. Rövarna har invaderat hela landet. När jag kom åt ifrån Paris hade de bosatt sig i klostret.
Jag kom ihåg tunnan under jorden och jag tog min tillflykt där. Där fann jag alla de andra munkarna som hade väntat på mig hela tiden. Ingen vet att ni är här. Ingen utan ni förstås. Jag förstår. Angela, tack gode Gud. Så underbart att se dig igen. Och min kära Angela. Det här tidsmaskinen. Just det, och man ska kanske inte röra vid den. Åh, Angela, du är inte ensam. Vad felas det? Det är mycket konstigt tillstånd. Hon har gjort för något. Viktigare än förbannelsen. Jag drar i min lilla låda. Argai och barna, vi är i stor fara. Barnaby, vi klarar oss. En riktigt kall öl har inte skadat nu. Det gick över nu. Vilka saker verkar hända i framtiden? Kan någon förklara? Prins Argai och min assistent Barnaby skulle rädda broder Tick. Broder Tick, men vad han för sig i framtiden? Det är en lång historia, men han togs till fånga av drottningen. Vi kanske aldrig får se honom igen. Ja, det skulle vara en stor förlust för vårt brödraskap. Hör ni något? Det låter som någon snarkar. Det är någon som snarkar. Visst, det är storstadsbo, men det där är inget djur som snarkar. Vi får nog ta oss en titt. Broder Tick. Vad är det frågan om? Vem är ni? Tick, det är jag, Fader Gregory. Fader Gregory, men vad gör ni här? Min vän, du skickades tillbaka till medeltiden och till... Men alldeles nyss satt jag fången hos den hemska drottningen. Berätta, vad hände? Nåväl, prinsen och er vän Barnaby kom till min undsättning. Va? Men drottningen väntade dem, en fälla. Jädrar i min lilla låda. Och vad hände sen? Drottningen pekade på mig och puff, ett otroligt starkt ljussken och sedan... Va? Minns jag inte mer. Jag minns ingenting. Utom att jag vaknade här i skogen. Nå, det löste visst ett mysterium. Nattens drottning har visst begränsat med krafter. Hon kan inte döda någon från en annan tid än sin egen. Jag är rädd att jag inget förstår. Ganska elementärt. Tydligen ville drottningen döda vår vän broder Tick. Men det enda hon lyckades var att... Miss Moon? Skicka tillbaks honom till medeltiden. Just precis. Alltså kan vi bara dö i vår egen tid. Broder Tick här... Och vi i framtiden. Jag tror inte riktigt att förstå. Spelar ingen roll. Prins Argai är odödlig år 2075. Drottningen har ingen makt över honom där. Och han vet nog inte ens om det. Men Barnaby då? Barnaby? Oh, du har fullständigt rätt. Vänner, vi måste tillbaks genast. Sköt nu om, Angela. Vi kommer tillbaks och bryter förtrollningen. Var försiktiga. Vi litar på er. Lycka till, vänner. Skulle någon kunna förklara allt det här? Ja, senare, broder Tibble. Vi är i flaggskeppets maskinrum. Är nu eller aldrig. Drottningens nummer är redan efter oss. Vi går ditåt. Vi måste hitta kapten. Nummerna, Barnaby. Spring! Spring! Jag springer! Skynda dig, Barnaby! Vi kommer inte undan dem! Se Argai, där nere! Vad är det? Det är olja! Olja som i versen! Du har rätt! Nå, mina herrar, jag är rädd för att vägen tar slut här. Jag är omringad. Sista ordet inte sagt! Tillbaka, Gnomer, tillbaka! Försiktigt, Barnaby! Din laser strutsar tillbaka från tankarna! Ni är fullkomligt galna! Kommer det explodera? Ni tar inte levande härifrån! Vad gör vi nu? Nu springer vi för livet innan fyrverkeriet börjar! Nu! Hoppa, Barnaby! Oh!
maskinrummet brinner, ers majestät. Vilket innebär? Flaggskeppet måste överges. Allsammans exploderar när som helst. Skynda kapten, ta oss härifrån. Lugna puckar. Dörrarna är stängda, vi kommer inte ut. Kom på något kapten, fort. Okej, vi är utom fara nu. Ute. Åh, mitt huvud. Välkommen tillbaka, Barnaby. Var tog du vägen? Lyckades vi? Vi lyckades klanta till dem, inget annat. Barnaby, jag börjar tro på mirakel. Drottningen är nog lite vissen nu, eller? Kolla, flaggskeppet! Det sprängdes! Jiha! Håll i er nu! Tjena, chefen! Barnaby, Argai, tack gode Gud ni lever! Men vi kunde inte rädda broder Tick. Oroa dig inte för honom, Argai. Han sitter vid Angelas sida i denna stund och sköter om henne som alltid. Det är lite krångligt, men vi förklarar senare. Fick ni tag i det? Svarta guldet? Jag simmar i det, chefen. Och det är inte allt. Flaggskeppet är förintat. Skynda er hem, mina vänner. Stjärnstoft så som snö i Elvors kungarike, tårar flyr likt tö i trollskog utan like. Kommer prins Argai och hans vänner kunna besegra djävulens makter? Undflyr de all ondska som drottningen väver för dem? Ska de lyckas få fram ett motgift och bryta unga Angelas förbannelse och förgöra drottningen? Argai vet att världens öde är hårt knutet till hans egen kärlekskraft. Missa inte Argais nästa spännande äventyr i tid och rum i den förtrollade skogen.